Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Oj vad ni känns nya för mig. Och det är ni också, ja. Vilka är ni som är, för de som inte har koll? Ja, vi är två musikälskande killar från Stockholm som precis har släppt vårt debutalbum Danviks Tullsbro i måndags. Hur länge har ni hängt? 3 år nu ungefär. Hur sprang ni på varandra? Vi pluggade tillsammans. Gick i musikutbildning. Okay. Och föll för varandra. The rest is history. Danviks Tullsbron säger ni. Just det. Mm. Ja, berätta. Hur kom det namnet? Det är en bro. Ja, det är väldigt symboliskt. Det är så att Josso är vuxen på Nackasidan av Danviks Tullsbron på Henriksdalsberget. Och jag är från Södermalm, från Sofia. Så då tyckte vi att det var självklart att vi skulle döpa skivan till Bron emellan oss. Ja, precis. Mm. Snyggt. Vad fin. Mm. Den här morgonen pratar vi om saker man anser sig göra för mycket av i sitt liv. Vad skulle du säga om det, Josso? Musik. Nej då, det är väl inte för mycket. Det är väl både på gott och ont. Men, ja. Det är ständigt från morgon till kväll. Det är dygnet runt alltså? Absolut. Det är det första jag gör när jag vaknar på morgonen. Är så här, öppna datan och ta fram senaste projektet och sätta igång. Okej. Okay. Många musiker är ju nattugglor uppe och håller på nätterna. Det är inte din melodi? Nej, jag är morgonuggla. Ah, okej. Okay. Så jag går upp tidigt. Och ska vi byta jobb? Absolut. Musikstil, vad skulle ni säga att ni... Vilket fack hamnar ni i? Jättemånga fack. Okej. Ja, skulle jag säga att vi hamnar i. Allt ifrån reggae dancehall till UK garage och drum and bass och jungle och vad det nu kan vara. Ni har inte bestämt det kan man säga. Allt och inget. Ja, nej, vi har inte bestämt oss. Nej, vi tar ju musik som vi själva älskar och tycker om och skapar en någon slags hybrid mellan dem. Så det blir en ny genre. Vi har ju förstått att alltså det är väldigt mycket musik som sagt var. Och det får liksom bära eller brista. För ni har ju inte alltid det så jävla gott ställt, har jag fattat som. Eller? Det är sant. Vi vill väl kanske framförallt belysa att det är en situation som många unga lever i idag. Ont om pengar. Men visst, det är ju självupplevt det vi sjunger om. Men vad gör man en svår stund då när musik är det viktigaste men man behöver ändå pengar till hyran liksom, och typ tunnelbanan, hur löser man en sån ekvation? Ja, man kan ju planka tunnelbanan. Isabella hatar när man plankar. Jag hatar plankar. Jag smyger aldrig upp bakom folk. Jag hoppar över spärren. Då är det lite bättre. Jag förstår. Jag vågar inte heller göra det. Jag är så rädd för att bli utskälld. Nej, men man får ju blicka framåt. Man gör ju ett stort val genom att välja att man ska göra det heltid och sen så får man liksom kriga och hoppas på det bästa och försöka se ljuset i tunneln helt enkelt. Ni skickade ju faktiskt bland annat en SL-remsa till oss inför ert besök här. Och den där t-shirten va? Just det. Riktigt snygg. Snygg t-shirt. Vad var tanken med SL-remsan? Det kanske inte ens ni känner till. Det kanske var ert skivbolag eller något. Ja, det var vårt skivbolag. Och vi blir så jävla sura. För ni vill ha den. Vi få varsin promotion-påse också i så fall? Det vore ju fantastiskt. Så plåstrade de över det med varsitt taxikort va? Var det så? Ja, eller så taxikort och kort. Det var ju en check, en resa. Ja, just det. Som var till en spelning som jag skulle grabbar, till. Som vi skulle till. Ja, precis. Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.